Ja, då vill jag passa på och hälsa alla hjärtligt välkomna till 1934, restaurang och konferens. Denna tisdag, en lite speciell tisdag för oss i Villa Lidköping då vi spelar semifinal 1 mot Västerås här ute på isstadion. Som traditionen lyder så varje matchdag så laddar vi upp med en lunchintervju i restaurangen. Idag ska vi kolla lite med damlagets assisterande tränare Kerstin Gustafsson, så välkommen upp på scen. Du, semifinal, Västerås, jag ser här, det känns bra förstår jag, så här på matchdag. Ja, bra. Det skulle jag väl, ja det känns väldigt spännande, det känns intressant. Vi har ju varit och nosat dem i, ja vi har varit dem i hälarna, vi har spelat oavgjort mot dem, men Västerås är ju seriesegrare. Men semifinal, det är inte första gången vi är semifinal i Villa. Vi har haft damlag som har varit där förut, men det är första gången på väldigt många år som är där. Ja, precis. Västerås då, som har gått genom hela serien och faktiskt dominerat den rejält. Har fått vänta på semifinal här och vi har spelat kvartsfinal först. Berätta lite om den här kvartsfinalsegern som vi slog Skiröj. Ja, vi var ju rätt glada att AIK valde Sandviken då. För Skiröj har vi ju liksom haft ganska lätt för. Så att det var ju nästan som vi tyckte att semifinalplatsen var hemma där. Sen var det svårspelat här ute det sista, men då hade vi så många mål att gå på så att det blir inget finlir, men det var ju två säkra poäng och ja, bara säkra det hela då. Ja, precis. Så första matcherna där kvartsfinalen är ju UEFA-modellen, det är två matcher. Nu är det bäst av tre. Vad känns ni för det? Är det skönare med bäst av tre eller vill man ha det där UEFA-modellen? Nej, bäst av tre känns oerhört skönt nu i alla fall mot Västerås. Så att det är väl vad vi tror nu. Att ja, lyckas vi som jag har tänkt så ja, tre kommer vi nog spela i Västerås på lördag också. Ja, det börjar som sagt ikväll, 19.00 här ute på isstadion. En viktig match. Fått höra att Västerås har en tongivande spelare avstängd. Berätta lite om det. Matilda Plan är ju en helt fantastisk spelare som är lika bra i bandy som i fotboll. Hon är med i U23-landslaget i fotboll också. Men hon är också rätt hetlevrad. Så hon fick ju matchstraff och därav två matcher avstängda och hon har en kvar och det är ju vårat lite bra chans för oss ikväll då för att hon är outstanding alltså den tjejen, om hon är på humör. Vad annars då? Vad ska man se upp med i Västerås? Alltså, nu de har ytterligare några spelare som är rätt tunga. Men när inte Matilda Plan har taktpinnen alltså, så kan de vara rätt moderata då. Sen gäller det för oss att om vi kan få hål på dem tidigt, för då börjar de bära lite. Då är Västerås inte något att vara rädd för, men när de får mer vind då är de tunga på alla positioner faktiskt. Det är ju faktiskt så att kan man knipa en seger idag så sätter man ju press på dem, för då måste de ju vinna på torsdag. Vad har ni pratat om inför ikväll? Ja, det är... Vi har ju mött dem rätt många gånger nu då, så att vi ska väl gå upp och spela vårat spel ändå och försöka och störa dem och ja, styra rätt högt som vi brukar göra. Men ändå hålla ihop laget och vara täta. Känns det som att ni kliver in i den här serien och inte har någonting att förlora, bara allting att vinna? Ja, det är ingen som kommer att kasta sten på oss om inte vi tar oss till final. Utan det här känns bara som bonus så att vi kan gå in och kriga och bara göra det bästa. Och till slut, laget ikväll, hur ser det ut? Ja, tyvärr så har vi ju en knäskada på Agnes Ögren, våran off-mitt som är en riktig arbetsmyra liksom så. Hon kan inte spela idag, kanske på lördag om vi nu får spela den. Vi har några med ljumskproblem och så är det så här på säsongen kanske då. Så att vi är inte helt topp, det är vi inte. Stort tack för det och lycka till ikväll säger vi till dig Kerstin, och ni som inte har köpt biljetter så kan ni göra det på vlbk.se och i biljettluckan på isstadion vid matchstart eller strax innan. Så stort lycka till ikväll till er och damlaget och hoppas vi ses ikväll 19.00 på isstadion.